Allihopa. Välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag promenerar och pratar lätt svenska. Enkel Swedish. Easy Swedish. Idag är det lördag. Den 15 juni 2024. Och jag såg en fråga här. Hur orkar hon gå upp så tidigt? Hur orkar jag gå upp så tidigt? Just idag var det svårt att vakna. Det var mycket svårt att vakna. Funkar mikrofonen, ja. Vi var på fest igår. Igår var vi på fest. Och festen slutade festen slutade inte klockan 12 på natten. Jag gick från festen klockan 12. Och jag vet inte när festen slutade igår. Så jag gick från festen klockan 12. Det var svårt att vakna på morgonen. Jag har precis vaknat och jag bara lite frukost. Jag åt lite frukost. Jag drack en liten kopp kaffe. Så jag är hemma. Jag är hemma. Om jag är bakis? Nej, jag är inte bakis. Jag är bara trött. Bakis betyder om man dricker alkohol på kvällen till exempel. Om man dricker mycket alkohol på kvällen blir man bakis nästa morgon. Är man bakis. Bakis betyder man har ont i huvudet. Man är lite... Vad betyder bakis? Så bakis, det är en känsla eller hur man mår. Lite trött. Jag ser trött ut. Jag är trött. Bakfull. Bakis, exakt. Bakfull. Full, det är när man dricker mycket alkohol. Men det gjorde jag igår till exempel. Då är jag bakis. Jag är inte bakis. Jag är trött. Vi dansade jättemycket. Det var en Balkanfest. Så det var mycket mat och dans. Vi dansade hela kvällen. Vi dansade traditionella Balkandanser. Förstår ni? Ja, så nu sitter jag här på min... Här är jag. På min altan. Det låter trevligt. Det var jättetrevligt. Ni får titta vad jag har här på bordet. Nej, så. Titta. Det här är skor. En sko. Ett par skor. De står här. Jag har tvättat de här skorna. Det är min dotters skor. Det är Dianas skor. De var jättesmutsiga. Det här är en sula. 2 sulor. De var smutsiga så jag fick tvätta. Jag fick tvätta skorna. Och nu står de här och torkar. De är redan torra. Jag tvättade dem igår. Så. Och de får stå här och bli helt torra. Jag kan säga att jag är lite hes. Skor med vingar, ja. Absolut. Det vill alla ha. Alla små barn. Jag är lite hes i rösten.
Om Diana dansade, ja det gjorde hon. Hon gick också från festen klockan 12 tillsammans med mig. Hon dansade och min andra dotter också dansade. Vi dansade hela familjen. Och jag är lite hes. Jag pratar. Jag känner att det är lite svårt att prata. Så nu får ni titta och sjunga. Jag vet varför. Musiken var ganska hög volym. Det var hög volym. Och då när man pratar med varandra, då måste man skrika. För att höra vad de andra säger. Eller för att de andra ska höra vad jag säger, så måste man skrika. Musiken var på hög volym. Så nu är jag hes. Jag pratade och dansade. Jag sjöng inte. Jag kan inte sjunga på serbiska. Tyvärr. Titta, här är mina blommor. De är jättekonstiga. De mår inte bra. Jag ser det. Jag vet inte vad jag ska göra. Det är något problem med dem. De ska vara gröna, men de är röda. Bladen är röda. Så om det är någon som vet vad det är för problem, den här har dött. Den här blomman har dött. Nej, inte. Det finns ett grönt blad. Men vissa blad är torra och vissna. Man ska plocka bort dem så här. Sen, det här är blom. Sen, de är helt... Jag vet inte vad jag ska göra. Hade jag vattnat för mycket? När man vattnar, häller vatten på blommorna. Vattna. Man kanske vattnar för mycket, då blir det så här. Kanske, jag vet inte. Blommorna har fel färg. Exakt. Färgen är fel. Blommorna är sjuka. Det är något problem med blommorna. Solbränd. Snusdosa. Nej, jag ska visa. Så det krukan har ett hål. Ja, det måste vi kan kolla. Ja, det finns ni ser inte, men jag ser att det finns ett hål där med rötter. Men det finns. Jag vet inte. Sol, det brukar vara, de här blommorna brukar må bra i solen. Men den här gången är det något fel. Här ligger det. Det här är inte snusdosa. Det här är mot myror. Den är gammal. Med det där. Det här är mot myror. Vi har problem. Vi har ett stort problem med myror. Ser ni? Myror. Det finns många myror här. De kryper omkring och vi behöver hjälp. Så det här är mot myror. Men det här är från förra året egentligen, så vi måste nog köpa något nytt. Det hjälper inte så mycket. Mot myror. Här är det vår gräsmatta. Så ni får se lite hur jag har det här hemma. Det här är buskar och det är rosor. Så det kommer små blommor snart här. Jag har rosor. De är små och rosa, jättefina. Det kommer många blommor lite senare. Att slå upp. Hej. Och lite blommor här. Ni ska få se den här. Titta. Det här är också rosor. Den här blomman, eller busken, blommar bara en gång i början på juni. Kommer det blommor. Sen försvinner alla blommor. En
rosbuske. Rosor. En ros, många rosor. De är jättefina. Jag vet, de är fantastiska. När vi flyttade in här i huset så fanns det här, den här busken här. Så det är gamla ägare till huset. Det var de som planterade, det är inte vi. Så det är något man får på köpet med huset som ett bonus kan man säga. Ja, jättefina blommor. Så här ser det ut. Sen, där brukar jag sitta och dricka kaffe och titta på blommorna. Klätterrosor. Ja, det kanske är det. Men de klättrar inte högre upp. De hänger bara så här. Ja, det kanske är klätterrosor. De klättrar uppåt. Klätterrosor. Ja, det är nog det. För att det brukar inte vara så här, eller hur? Här har vi lavendel. Det här är lavendel. Ser konstigt ut, men vi får se. Om det blir många blommor här eller blir det bara några enstaka. Så ser ni, det är inte så mycket. Vi får se, det blir fint i alla fall. Och här är det små röda bär. Mina barn brukar komma hit och plocka dem. Det här är smultron. Och det är faktiskt jättemånga bär. Ser ni? Det är mycket smultron. Så det är bra att det finns lavendel här. För att annars så brukar vi klippa gräset. Vi brukar klippa gräset. Den här gräsmattan brukar vi klippa. Och då försvinner bären också. Smultron försvinner också. Nej, barnen vet att det finns smultron. Så de kommer hit ibland och plockar. De är så små. Bären. Så det går fort att plocka. Ja, så här ser det ut. Och nu ska vi nog gå på promenad. Det här är 2 våra bilar. Jag såg att vi har fått post. Ska se. Så. Aha, okej, det är en tidning. Varje vecka får vi en tidning hem. Den heter Sigtuna Märsta. Efter 10 år, nu sänker Moderaterna skatten. Så det finns reklam, det finns intervjuer, reportage, andra artiklar, nyheter. 14 nya poliser på Sigtunas gator. Det här är våra politiker. Kritik. Varför sänka skatten när man har outbildade lärare? En bra fråga. Så det är lite politik här, nyheter och reklam. Och det här är snus. Det vita snuset, ser ni, skakar om snusvanorna. Vad betyder det? Stockholmskvinnorna snusar mer än männen. Kvinnor som bor i Stockholm snusar mer än männen. En man, många männen. Intressant. Och då är det stopp där. Det här är en studie. Så de har analyserat siffror.
Det här är papperstidning, pappersformat. Bara en gång i veckan. Och det är lokaltidning. Det finns på internet också. Men jag vet inte. Just den här tidningen får vi på papper. Det finns en sida där man kan se till exempel den här personen, Gerda Danielsson, hon dog 29 maj 2024. Och den här mannen, Carl Gustaf Eriksson, dog 30 maj 2024. Född 23 september 1946. Och den här kvinnan föddes den 9 januari 1934. Hur gammal var hon då? 34, 24. 90 år. 90 år. Gammal. 90 år gammal. Ska se nu, vänta lite. Nej, ja. Oj. Vänta, jag måste trycka på någonting här. Jag förstår inte vad jag ska. Nej. Okej. Ja, i alla fall. Så. Jag får läsa tidningar sen. När jag kommer tillbaka. Jag brukar läsa tidning och dricka kaffe här på altanen. Nu går vi vidare. Vi ska ta en promenad. Vi går åt andra hållet. Vi går dit. Det är bättre. Vi går till vänster. Till vänster. Det är lördag och alla sover fortfarande. Alla sover. Alla människor sover. De är trötta. Vi var på festen. Festen var här på gatan. Så det var våra grannar som hade fest igår. Det var våra grannar. Så man behövde inte gå så långt. Och det var många grannar som var på festen. Så det är jättebra. Att alla grannar kan träffas och ha roligt tillsammans. Man kan dansa. Man kan prata med varandra. Man kan umgås. Vackra moln på himlen. Ja. Vet inte om ni ser där. Där kan ni se. Det är fina moln. Himlen är blå. Men det finns moln. Ett moln, flera moln. Och de är fina. De är vackra. Ett vackert moln. Ett fint moln. Många fina moln på himlen. Och det är faktiskt ganska varmt idag. Det är varmt. Jag vet inte hur varmt. Det vet jag inte. Jag vaknade så sent så jag har inte hunnit titta prognosen. Eller på termometer i alla fall. Så små barn vaknar tidigt. Ja, mina barn de somnade tillsammans med oss klockan 12. Så de har vaknat också, men inte tidigt. Inte alls. Mina barn vaknade senare än jag. Senare. De sov längre. Det är 16-18 grader.
Ja, det känns så. Men det blåser inte. Och solen skiner. Solen skiner där. Så det är ganska varmt. Det känns varmt faktiskt. Det här är en förskola. En förskola. Dagis. I den här förskolan gick min dotter Diana. Det är jättenära vårt hem. Det kanske tar 2 minuter eller 1 minut att komma till förskolan. Det är bästa. Så ska det vara. Och där borta ligger skolan. Där är det skolan. Det är också nära. 5 minuter till skolan. Så det är nära till förskolan. Nära till skolan. Det är perfekt. Eller hur? Jag tror vi går till höger den här gången. Det blir bättre. Förra gången när vi promenerade här så gick vi rakt fram. Tror jag. Jag kommer inte ihåg. Men jag tror det. Nu ska vi gå till höger. Titta, det finns inga bilar. Inga människor. Förra lördagen promenerade vi i Stockholm. Och där var det fullt med folk. Det var jättemycket folk. Här är det tomt. Finns inga. Neptunus backen. Så det är uppförsbacke där. Det kommer en bil. Och där är det en busshållplats. Och det står 2 personer och väntar på bussen. Ser ni? 2 personer står vid busshållplatsen. De väntar på bussen. Bussen kommer snart. Säkert. Det är lugnt på vägen här, ja. Och det är för barn. Eftersom det är en skola och förskola så är det 30 kilometer i timmen här. Det är 30 kilometer i timmen. Bilarna måste köra sakta. Inga människor. Inga människor precis nu, men när det är måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Då finns det folk här. Det är något med fokus. Eller hur? Inte? Så kanske. Ja, nu är det bättre. Inga människor på vägen eller på gatan. Man kan säga ute. Inga människor ute. Det finns inga människor ute. Det är en uppförsbacke. Och jag kommer att bli andfådd. Jag vet det. Jag vet att jag kommer att bli det. Andfådd. Så jag tar det lugnare. Vi kanske går höger eller vänster. Det blir bättre. Det finns hundar. Det finns människor som rastar sina hundar. De går på promenader. Men i skogen kanske. Inte här. Ej moped. Man kan bara promenera. Eller cykla. Det här är en lekpark. Där borta. När mina barn var små. Brukade vi vara där. Leka. De brukade leka där. Andfådd. Om jag går lite snabbare. Då kan ni få lära er. Andfådd. Vad det betyder. Det är när man andas och inte kan prata. När man tränar till exempel. Då kan man inte prata riktigt. Man andas jättemycket. Och hjärtat slår. Titta vad de har gjort. Det är en skada på asfalten. På vägen.
en skada. Och då har de markerat med färg. Gjort en rektangel. Sen kommer de hit, tar bort den skadade asfalten. Så här kanske ska de klippa. Och så reparerar de, lagar skadan. Här är det också på samma sätt. Så de har markerat. Och det betyder att det är kommunen som tar ansvar för det. Och måste komma hit och fixa. Asfalten är trasig eller trasig. Söndertrasig. Här var det en sandlåda tror jag. Kanske. Förut. Gamla tider. Men nu är det en vet inte vad. Det växer bara ogräs här. Men lite blommor också. Vilda blommor. Här växer det ingenting. Varför? Där är det gräsmattan. Och här är det bara ingenting. Det ser ut som att det växer lite träd. Här ser ni, det här är ett träd. Eller en blomma. Nej, det är en blomma. Det är många blommor, sådana här blommor. Det kanske fanns ett hus här. En stuga eller ett förråd som de har tagit bort. En sandlåda eller en blomrabatt. Den här. En före detta sandlåda. En före detta sandlåda. En gammal sandlåda. Eller blomrabatt. Det finns inga blommor, det är bara ogräs. Ogräs. Vad skriver du? Stefan, små lönnträd. Så det är ett träd. Ett litet träd. Ett lönnträd. Jag vet inte. Det finns ju blommor som ser ut så här. Eller växter. Men det blir många träd här. Så det finns många sådana här små lönnträd. I sandlådan kan man odla eller leka. Man kan leka i sandlådan. Det här är lön. Okej. Så det kommer vara jättemånga träd där. Det här området är jättelugnt. Det är jättelugnt här. Det är många hus. Det här är radhus. De har gemensamma väggar. Och de har en liten uteplats på framsidan. Och en uteplats på backsidan. Bakom. Det är ett jättefint och lugnt område. Jag hör röster. Så det är människor någonstans och pratar. Men jag ska inte filma människor. Jag får inte det. Det här är deras lokal. Och det hänger några ballonger här. Det betyder att det var en fest. Kanske kalas. Födelsedagskalas. Det är 3 ballonger. En ballong, 3 ballonger. En grön ballong. En röd ballong. Och en blå ballong. Och här är lokalen. Men ni ser ingenting, ni ser bara mig. Eller hur? I den här lådan finns det grus. Och det finns lite skräp. Det är förpackningar. Jag tror det är glassförpackningar.
Här finns det en liten lekpark. Det som är bra är att det finns hus här runt omkring. Och barn från de här husen kan springa hit, komma hit och leka tillsammans. De kan leka med varandra. Och det finns inga bilar här. Så det är inte farligt att vara här. Det är bara grannar. Inga andra. Du såg en mikrovågsugn där inne. Jag såg den också. Jag trodde inte ni kunde se det. Vi kan titta igen, jag är fortfarande här. Där står det en mikrovågsugn. Det finns också 2 vattenkokare. Eller kaffebryggare. Det står 2 kaffebryggare. Men de kanske syns inte. Det här är adressen. Oriongatan 159 196. Vi går dit. Det finns en trappa ner här. Det är så många hus. Det finns en trappa här också, en liten trappa. En trappa där. Så det är en uppförsbacke här. Och nu går det är nedförsbacke. Vi går ner. Då blir det, vi går nedför backen. Och här är deras baksida. Jag tror de har en fin uteplats på baksidan. De har en liten uteplats på framsidan. Så har de lite större uteplats på baksidan. Det finns en lekpark här också. Och det är samma liknande rosor där. Klätterrosor som vi har. Samma sort rosor. De börjar blomma nu. Jag tror det var populärt förut och att plantera sådana rosor. Så de finns i många gårdar. Titta där också. Det är jättekul att ha en lekpark nära hemmet. Så att barnen kan gå ut och leka. Tillsammans med sina grannar, kompisar. Det här är rabarber. Man kan baka en rabarberpaj. Man kan baka en paj med rabarber och vad heter det? Jordgubbar. Titta vilka fina blommor. Det är så fantastiskt. Här i Sverige. Nu. Eller i Stockholmstrakten. Det är så fint. När det börjar bli varmare. När det börjar bli varmt nu i juni. Då blommar alla buskar och träd och det kommer blommor och allt möjligt, rosor. Det här är skolgård. En skola. Där finns det en klocka. Det finns en klocka där så man kan titta. Barnen kan lära sig klockan. Tiden till exempel, de vet att de ska gå tillbaka till skolan. Eller skolan börjar klockan, vilken tid? 8:10. Då vet de. Då tittar de på klockan och vet att nu ska de gå in. Eller när det är rast, paus. Då vet de också att hur lång tid är det kvar. Hur lång tid det är kvar. Det är fint väder. Det här är jättefina blommor. Vad heter de? Titta. Fantastiskt. Det är jättebra
både väder och område att promenera. Så här finns det här är som en allé. Den här vägen, gångvägen, är som en allé. Det finns björkar, en björk, många björkar, och de växer på båda sidorna. De här björkarna växer på båda sidorna och då blir det skugga här. Där är det sol och här är det skugga, så det är lite svalare. Och fåglarna kvittrar. Fågelkvitter. Ja, det är en fågel eller många fåglar. Så här är en skolgård. Det är också bra med träd, det är skugga. Så det inte blir för varmt när barnen leker ute. Det här gillar jag. Vad kan det heta på svenska? Så här finns det en sån. Sen där borta. Och där borta. Det är som telefon. Som rackare, jag vet inte. Så man kan prata här. Och de andra barnen, det finns ett rör under. Det finns ett rör under. Och man kan prata här och lyssna där. Man kan höra och där borta. Så man kan vara tre personer. Stå här och prata med varandra. Och då hör man jättebra. Så om någon står där och säger något tyst i det här röret så kan vi höra här. Vi kan lyssna. Man kan prata och sen kan man lyssna. Djungeltelefon. Jag vet inte. Djungeltelefon. Men det är som telefon. Ser ut så. Man kan också koppla burkar med en tråd emellan. Ja, det har vi sett på tv faktiskt. Det är som ett sätt att prata när man leker spionlekar kanske. Telegraf, djungeltelegraf. Jag vet inte vad det heter. Men det är en rolig grej kan jag säga. Den är jättepopulär bland barnen. Det här är en förskola också. En större förskola. Den här förskolan är större än den där förskolan. Förskolan som vi gick förbi. Den är mycket större. Det finns mycket plats för små barn. För lite äldre barn. För olika åldrar. Här vi kan inte se från den sidan. Eller? Så det är bilder på barn när de gör saker. Vi kan inte se eftersom solen skiner så starkt. Man kan inte läsa riktigt. När solen står där borta, då kan vi läsa. Men inte nu. Staket, ja, men inte grundskola. Exakt. Så för små barn, dagis, förskola, så har man staket, stängsel, vad som helst. Så man har ofta den här typen för små barn. Så att inga andra kommer in och barnen inte kan komma ut. De är ju små. Men här är grundskola. Det finns inga staket. Barn vet att de inte får springa därifrån. Om ett barn i skolåldern vill springa från skolan, rymma från skolan, då den här hjälper inte, förstår ni? De kan klättra över, de är stora barn. Det är meningslöst att ha såna här
Det är meningslöst att ha staket runt skolan. Förskolan, okej. Det finns också en grind. Det finns grindar med lås. Olika varianter. Det är 2 typer av lås. Titta. Ja, det här låset, det är faktiskt det jobbigaste. Det jobbigaste låset. Man ska dra upp och släppa ner, så blir det så här. Och sen ska man även låsa med det här. Då är det ordentligt låst. Då kan inte barnen komma ut. Förstår ni? Men här kan inte ens vuxna komma in. Det är jobbigt för vuxna också. Så. Vi går vidare. Främmande människor kan komma till barnen utan att en vuxen vet om det. Ja, men det finns många vuxna här. Jag vet inte om ni har sett skolorna här. Det är många vuxna här i området som är personal på skolan. Så barnen springer inte själva här. Det finns mycket personal på skolgården. Och de är här överallt. De pratar med barn. De leker med barn. Och de har koll på barnen. Så vet barnen också till exempel att det är en regel. Den här kallar de för banankulle. Jag tror det är den. Banankulle. Och då kan man inte gå längre. Man kan inte vara utanför banankullen. Så det här är gränsen. Det här är gränsen. Trumpeterna är sammankopplade med ett rör så man kan prata och lyssna. Exakt, de är sammankopplade. De är kopplade till varandra. Ja, den här kullen, ser ni, det är en liten kulle. Så här ser det ut. En kulle. Upp och ner. Som ett litet berg. Man säger att det är en kulle. En backe. Och det ser ut som en banan. Så här. Så de kallar det för banankullen. En banankulle. En regel eller en regel. Oj. Jag har trampat på någonting. Dagis nära alla hus. Ja, det är också bra. Det finns ju många barnfamiljer här som bor. Många. Ni såg, det var många radhus. Jättemycket folk. Så det finns många barn som går i förskolan här. Och sen fortsätter de vidare till skolan. Och allt är jättenära. I skolan är det många barn. Så det är jättebekvämt. Man behöver inte åka bil eller buss till skolan eller förskolan. En kulle, ett litet berg. Exakt. 200 elever, alla är välkomna. Titta vad vackert det är. Det är otroligt, jag älskar. Det här är ett område där jag bor. Jag bor i det här området. Jag bor i det här området och jag älskar att bo här. Det är jättetrevligt. Ni ser själva. Så egentligen kan man promenera, ha språkpromenader här varje helg. Det blir bara tråkigt för er att titta, men här kan man promenera varje dag. Kolla här. Det finns lite, vet inte, skräp. Där är det rabarber. Blad. Jag tror det är rabarber. De vill slänga kanske. Ett fint område, ja.
Jag håller med dig. Ser ni? Alla blommor. Och träd. Och man kan gå runt och titta på alla gårdar med blommor. Hur de har gjort. Jag måste gå försiktigt så att jag inte filmar människor. Man kan höra musik. Sen nu, det finns staket med buskar. Och då är det en uteplats. En fin uteplats. Här finns det rabarber. Eller hur? Ja, det är rabarber. Jag måste också plantera rabarber. Och baka pajer. Vi går tillbaka tror jag. Här finns det en liten stig. Det här är en stig. En liten väg att gå i skogen. En liten stig. Den här vägen är en gångväg. Vi kan ta den här stigen och titta vart den leder. Vart vi kommer. Vi kan titta vart den kommer. Ser ni, det här är en stig. Det där är en gångväg. Cykelväg också. Man kan cykla, man kan gå. Men man får inte köra moped. Det är något barn som har tappat sina pennor. Det ligger det ligger några pennor, 2 pennor på stigen. Ett barn har tappat sina pennor här. Det är en upptäcktspromenad. Vi går och upptäcker. Exakt. Vi promenerar här och upptäcker. Titta, det här är en stubbe. En jättegammal stubbe. Den ser så fint ut. Den ser fin ut. Kolla vilken intressant stubbe. Det där också är en stubbe. Det är rester ifrån ett träd. Det finns många. Där borta finns det också en stubbe. Men den här tycker jag är fin. Ser ni? Den är lite som konst. Som ett konstverk. Sagolikt. Exakt. Sagolik. En stubbe är sagolik. Som i en saga. Som här. Ja, ser ni? Jättefin. En fantastisk stubbe. Titta vad vi har hittat. En fantastisk stubbe. Som i en saga. Som ett konstverk. Exakt. Dvärghotell. Så kan man också säga. Men vi fortsätter. Vad är det här för konstigheter? Det är något konstigt, jag vet inte vad det är. Ser ut som gammal grill kanske. Eller en tunna, en gammal tunna. Jag vet inte. Vi fortsätter. Där borta. Vad har de gjort här? Vad kan man göra? De kanske... Vad tror ni? Vad är det här och varför finns de här 2 brädorna? De är spikade.
fastspikade. Det här är spik. De är fastspikade. Vi vandrar i Märsta, ja exakt. Man kan bygga en skogstuga här kanske. En skogstuga för barn. När det är barn som ska bygga. Så här uppe i träd. Ja, då heter det träkoja. En koja. Man kan bygga en koja. Som en hemlig stuga. En träkoja. En hemlig stuga i skogen. Och ofta är den lite högt upp. Inte på marken, men uppe i träden. Det är barn som försökte bygga. Började i alla fall. Barn började bygga en träkoja. Men. Sen kanske hade de inte tid för det. Eller så ville ingen hjälpa dem. Kanske. Man kan ramla, ja. Men så är det. Man kan ramla överallt. Det finns en liten stig där borta också. Men vi ska inte dit. Eller vi kan gå dit. Varför inte? Jag brukar inte gå så här i skogen. På små stigar. Nu ska vi se. Nej. Det ligger en basketboll här i skogen. Och där är det en uteplats. Ser ni, det är radhus där också. Eller kedjehus kanske. Och de har en uteplats där. Och det är barn som ville spela basket i skogen. Men det gick inte bra kanske. Fåglar sjunger. Fåglar kvittrar. Och det här är en liten smal stig i skogen. Vi följer stigen. Vi följer stigen. Här, ser ni, här kan man se uteplatser. Det är radhus. Det här är radhus. Vi gick på andra sidan. Där var det små uteplatser på framsidan. Och här är det baksida. Och här är det lite större uteplatser. Här kan vi se en parabol. En parabol för att... Nej! Kom tillbaka. En parabol för att titta på tv kanske. Tv från långt ifrån, från andra länder. Jag vet inte. Sen är det en parabol. Där. Vad är det här? Det ligger lite kvistar. Där är kvistar. En kvist, många kvistar. Och det där är murstake. Murstak. Vänta, där. Murstak. Murstak. Titta, ser ni? Det är många myror där. Okej, vi fortsätter. Jag ser att det finns människor här så vi måste gå vidare. Vi kan inte stanna här längre. Jag är som spion här. Går och spionerar. Och filmar också. Tänk vad läskigt. För andra, inte för oss. Här kommer vi till en liten... vad är det här? Gräsmatta. Där är det uteplats på baksidan. Här finns det massor med
Vad heter de här blommorna? Titta vilka fina. Vad heter de här blommorna? Exakt. Det här är en prästkrage. Det finns också liknande blommor och då är de kamomill, tror jag. De har lite andra blad, tror jag. Nu är jag ingen blomexpert. Det här är en prästkrage. Många, ser ni? Jättefint. Jag ser att det är någon som klipper gräs här. Det är någon som tar hand om gräsmattan. Men de klipper inte gräs här. De har lämnat kvar alla blommor. Det är jättefint, eller hur? När blommorna försvinner, då kan man klippa gräs här. Men än så länge kan man ha kvar dem. Prästkrage. Man kan plocka också dem och ha hemma i en vas. Man kan också se att de klipper gräs här också. Ser ni, in i skogen. Vi fortsätter. Ja, älskar inte. Exakt. Vi kan prova det här. Älskar inte. Det är när jag var liten så gjorde vi så. Man tar en blomma. Till exempel den. Och så gör man så här. Man tänker på en pojke. Eller flicka. Man tänker på någon. Och så gör man så här. Man tänker om den pojken älskar mig eller inte. Eller flickan älskar eller inte. Älskar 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 inte. Älskar. Ser ni? Älskar är kvar. Jättefint. Men vi gjorde så när vi var barn. Inte vuxna. Det blir mörkare och mörkare här i skogen. Jag är lite orolig. Vart ska den gå? Ser ni, det är som en skog. Tror inte att människor brukar gå här. Promenera, bara de som bor här. Kanske. Eller så är det nej. Jag tror inte vi kan. Jag tror det är ett hus där. Jag vet inte. Ja, det går inte att komma. Ser ni, det är en massa buskar och träd där. Så man kan inte gå igenom. Vi går tillbaka. Det var många blad på blomman. Min man älskar mig. Ja, exakt. När vi är vuxna så kan vi. Jag tänker så här. Man gör det här älskar inte när man är barn. Inte när man är vuxen. Men nu kan man säga att min man älskar mig. Nu vet jag det. Det är bra. Då ska vi se. Nu får ni titta på mig lite grann. Här är jag. Jättefin promenad på morgonen. Nu har jag vaknat ordentligt. Men jag behöver fortfarande lite mer kaffe. Nu ska jag gå hem och dricka kaffe. Det är lugn och ro. Jag älskar att äta frukost. Frukost, det är min favorittid. Och min favoritmåltid också. Så ja, det finns frukost, lunch och middag.
så finns det också fika, mellanmål och så vidare. Men frukost är min favorit. Förstår ni? Jag äter frukost 1 timme. Minst när det är lördag och söndag. På semester också. Frukost minst 1 timme. Lunch och middag. Inte så viktiga för mig, men frukost är jätteviktig. Och idag åt jag frukost 10 minuter bara. Det är katastrof. En lördag, förstår ni? En lördag. Jag är ledig. Men jag åt frukost bara 10 minuter. Varför? YouTube. Okej. Vi ses nästa lördag. Nästa fredag är midsommar. Det är midsommarafton. Så men vi ses nästa lördag, okej? Vi säger så länge, klockan 10. Sen får vi se. Okej, annars så skriver jag på YouTube. Jag skriver vilken tid och vilken dag. Men som sagt, på fredag är det midsommar. Och midsommar betyder att det är ganska stor fest. Och man träffar sina kompisar. Man dansar också. Det är ganska mycket. Så vi får se om det blir lördag klockan 10. Okay? Ha det så bra. 7 blommor under kudden. Nästa vecka, va? Midsommar natten. Då kan man ha följa lite olika traditioner. Okej, hörni. Tack så jättemycket för den här promenaden. Ha en trevlig lördag och söndag och hela veckan. Glad midsommar till nästa gång. Och vi ses nästa lördag. Tack så mycket. Hej då. Tack så mycket. Hej då.